Elektromobilitet, mer än ett teknikskifte, och det är Tom Strandberg som är med oss här vid bordet, och han kommer nu. Utmärkt, då ska vi se här, jag ska säkerställa att jag får visa skärmen. Jag ska vara både host och presentatör nu, så det är väl det som är utmaningen. Ska vi rockera lite nu? Så. Så. Dyker jag upp i bild också. Och förhoppningsvis jag ser ni en presentation också. Utmärkt. Fint. Bra, då har jag 25 minuter att prata lite grann om elektromobilitet och att det här är då något mer än teknikskifte. Ja, Syntel känner ju flera av er till, jag ska inte säga mycket om det, utan det som kan vara värt att säga är att vi startade 94 och sen 95 har vi jobbat med systems engineering, och jag och Ingvar med flera har ju varit bland dem då som tog igång chapteret för 20 år sedan. Så det är lite kul att faktiskt få göra om det här 20 år senare också, att ha ett seminarium med bortåt 100 deltagare. Så att, det känns som en bra resa. Flera av er känner ju oss som bolag mest kanske från utbildningsperspektivet. Med vår sommarskola bland annat då, som vi skulle ha kört för 22 året i år. Men vi är ju framförallt, jobbar vi i projekt. Och det är lite grann kring det som jag tänkte prata om idag. Då. För att vi har ett antal projekt där vi liksom just pekar på att det här med att elektrifiera våra fordon eller vår transportsektor, det är mer än bara en teknikfråga. Givetvis kopplat till alltså mobilitet finns det andra saker också med automation, connectivity, och det här med delningsekonomi och så vidare. Men vi fokuserar just nu på just elektrifieringstrenden. Och då tänkte jag prata lite om olika perspektiv, lite om teknikperspektivet, vad en organisation kan råka ut för, vad man kanske behöver göra för att hantera marknad och kund bättre, vad infrastruktur och trafik påverkas och även då samhällsfrågor. Så att om vi börjar på det här med ganska låga nivån på tekniknivån i alla fall, så kan man ju säga att vi har, och det här är lite nästan Jakobs bilder med bilar, vi har den traditionella drivlinan, och i den då så kommer vi nu att behöva byta delar av den till elektrifierade varianter. Och det kan man ju tycka då att det är ju tekniskt sett inte någon större förändring. Alltså det borde egentligen bara bli lättare. För att det här är ju ganska tekniken för elektrotekniken på sätt och vis blir ju renare i sina gränsytor tekniskt sett. Men vad händer? Jo, alltså vi har tillbaka till det som Jakob nämnde, Conway's Law. Så har vi organisationer som då har varit väldigt framgångsrika i sina produkter och därmed byggt upp den hela organisationen kopplat till dem. Och vad händer nu då när vi stoppar in ny teknik? Ja, det blir nya gränsytor, och helt plötsligt så har vi inte den här organisationen längre. Det blir nya organisatoriska gränsytor helt plötsligt. Och det här brukar ställa till saker och ting. Det som man förut kanske kunde hantera inom företaget, där man har gjort det länge. Helt plötsligt ska man tala om för någon annan hur det här ska se ut. Beskriva dess form, dess anpassning och dess funktion. Form, fit, function. Så att det här med att byta teknik driver oftast då en hel del aspekter kring, ja, dels så att säga nya organisationer, men också kanske då titta på andra lösningar. Och jag tänkte slå ett litet slag för just i systems engineering pratar vi om olika arkitekturvyer. Vi har ju det operativa, hur saker och ting används. Vi har det fysiska, hur det ser ut. Och sen den tredje huvudvyn kan vi säga är funktionsvyn. Det här är en gammal favorit för att försöka få en och kanske frikoppla ifrån den traditionella tänket. Det här har vi ju en bild, och det är inte era ögon som är suddiga, utan bilden är suddig för att just göra en liten poäng kring att det är kanske inte den just bild, den realiseringen som vi ser där som är den viktiga, den fysiska formen, utan tänk nu att vi sätter de här blocken
och vi säger okej, att faktiskt huvudfunktionen för det här systemet i fokus är att flytta last. Ja, vad är då den här gröna boxen? Vad sätter vi för namn på den? Ja. Och där behöver man ofta i organisationer som har jobbat väldigt länge tänka, försöka få dem att verkligen koppla sig fria. Jo, men om man nu säger att det har tre stora huvudfunktioner här. Det är att hantera maskin, det är att flytta maskinen och hantera last. Ja, behöver då lösningen på att hantera maskin vara den här hytten som vi alltid har gjort? Nej. Och idag till och med så pratar vi om att förflytta det här till kanske en helt autonom sits och köra, ja, allting. Första steget är väl att du flyttar det här till en remote operatör och steget därefter att köra autonomt helt och hållet då. Så att kan vi så att säga frikoppla oss och göra våra funktionsbeskrivningar i våra system, så har vi en helt annan möjlighet att kanske just beskriva hur de fungerar och därmed hitta andra lösningar, så att vi kan gå ut och vara innovativa i vår, den framtid som kommer. Så att teknik, funktionsvinne, det handlar ju om att hjälpa till och att få upp frihetsgraden lite grann i sitt tänk. För en organisation kan det här med elektrifiering också betyda en hel del. Här har vi ju en av våra ledande tillverkare av gaffeltruckar. Det ska elektrifieras. Det finns redan idag elektrifierade gaffeltruckar, företaget levererar. Men nu har ju utvecklingen skjutit fart. Man pratar nu om litiumbatterier, helt annan kapacitet och därmed en annan marknad. Så att det här är ju egentligen inga större problem, kan man tycka då, rent tekniskt. Men om vi nu spänner upp, och jag tror vi var inne på det här förut, med så där livscykeln och de olika stödsystem. Vi pratar inom kyrkonsolidering om begreppen systemet i fokus. Och det har vi där i form av vår gaffeltruck i mitten. Och sen har vi, för att hjälpa det igenom sin livscykel, ett antal stödsystem då, och på engelska enabling systems. Och börjar vi titta på de här, så kan vi ju se att här har vi helt plötsligt en helt flora av saker som kommer att påverkas. Det kan vara, om ni ser, kanske jag kan slå på en liten pekare. Att helt plötsligt hur går det att skeppa de här? Det är intressant. Man får dispens för att skicka litiumbatterier som då har en viss farlig, alltså skickar man dem med fordonen så går det att skicka, men skickar man dem separat, ja, då ska de hanteras som farligt gods. Så det är lite intressant regelverk där. Men hela det här, hur måste vi bygga om våra faciliteter, våra fabriker, våra testverksamhet, vår testmiljö. Vi måste plötsligt ta in ny utrustning givetvis. Vi måste också utbilda de som ska jobba där i starkström och så vidare. Vi behöver ju ha helt plötsligt då ny typ av service på de här systemen, och till och med så batterier. Ska vi sälja det här som en service? Alltså, och det innebär ju att vi måste titta över en helt ny organisation som blir pådrivet utav den här tekniska förändringen. Och givetvis i själva drift- och underhållsskede så finns det mycket som påverkas också. Och det kanske befaller sig naturligt i fråga om att man måste införa laddinfrastruktur och så vidare. Det som kanske då är intressant här att ta med sig är ju att vi också faktiskt behöver kanske se över hur vi kan ändra vårt körmönster. För att en elektrifierad fordon kan vi behöva köra på ett annat sätt för att få ut max produktivitet kopplat då till effektförbrukning. Så att här är då ett scenario också, någonting som vi ofta jobbar med i systemsentrinering, att ta fram en aktivitetsbeskrivning. Vi kan kalla det här för a day in the life of, i det här fallet en gaffeltruck då. Och titta på, ja, hur ska vi då se över hur det här ska genomföras på bästa sätt. Och det här blir ju en utmaning för företaget att, som säljer gaffeltruckar, att påverka då användarna som har i sin tur då
operatörer som har kört gaffeltruck i många, många år och kanske då, om det är en fossildriven sådan, kör på ett visst sätt. Så här behöver man då se över hur kan vi ändra vårt beteende hos kunden så att vi kan uppnå en högre produktivitet och andra aspekter. Och det här var också just en fråga för Volvo Construction Equipment. Hur mycket, och då byggde man upp en testsite som heter Electric Site. För att just se hur kan vi framgent här elektrifiera våra fordon. Vad kan vi uppnå i fråga om att reducera CO2 och eventuellt även då reducera total cost of ownership på det här sättet. Så att man byggde upp den här testsajten för rent fysiskt. Vi hade fördelen att ha varit med lite grann på den här resan innan och tagit fram en modell utav den här sajten. Sen satte vi ett gäng ex-jobbare här som nu är anställd hos oss att ta fram, vidareutveckla den här modellen, bygga en simuleringsmodell och sen även nyttja optimeringsrutiner då. Och det här gjorde man då för att dels från modellsidan då kunna beskriva hur så att säga, ser den här sajten ut, men också hur rör sig fordon, vilka olika tillstånd befinner de sig i. Och det liksom ligger då som ett underlag till att sen då kunna bygga en simuleringsmodell ovanpå det här för att titta just på produktiviteten, trafikflödena, olika kritiska scenarier. Vad händer om fordon går sönder och hur påverkar det totaleffektiviteten och så vidare. Och sen då för att göra det här ännu mer spännande då, hur kan man påverka det här då genom att just titta på nya körsätt, att rutta annorlunda, att planera sin färd och sammanlagt då så kunde man då skapa en, inte bara en vanlig, för simuleringsmodeller kan vi ju säga, det har ju gjorts, görs ju ofta, men ofta görs de inte, och jag skulle säga väldigt sällan görs de utifrån en så pass ingenjörsnära modell som UAF då kunde, den här arkitekturmodellen kunde göra, beskriva. Alltså om man ska ta upp det här nivån, man kan säga att det finns simuleringsmodeller som kan hantera lite specifika teknikobjekt då, men att kunna bygga en sajt och sen då faktiskt kunna nyttja den här modellen för att som en input till att se över hur man definierar sina produkter, det är lite nytt. Med hjälp av den här så kunde man då bygga en simuleringsmodell, en 3D-modell utav sajten, så att man här då kunde också få se hur de här rör sig. Och nu ska vi se här. Jag tror att den kommer igång, en animering. Och här är ju då de olika dumprarna på väg, autonoma sådana. Vi speedar upp det hela lite grann så vi kan se hur de rör sig. Vi kan se hur... oj. Ja, nu är det något dumt där. Förstås. Ska se om vi kan hoppa fram lite grann. Så. Men vi har områden där vi kan se batteriåtgången. Vi kan introducera fel. Och då kan det vara av lite mer lindrigare karaktär som fyran som går långsamt och därmed vad händer, blocka den vägen. Vi har en som står stilla och vi väntar på bärgning. Så på det här sättet då kunde man då prova sig fram, köra lite olika algoritmer, titta vad kommer ut av totala effektiviteten av det här systemet. Vi ska se, vi hoppar vidare här. Och då får fram också intressant att då kunna testa om man då kör olika antal dumprar på den sajten. Vad är det optimala antalet kopplat till alltså de här styrningsalgoritmerna?
Så det här gav ju väldigt mycket input till att vad skulle man kunna göra och just ge ett förslag sen i dialog med kunder framgent. Nu var det en testsajt så att den har väl, tror jag, att den plockats ner igen. Men det man visade rent fysiskt ändå när man körde det här var på att man faktiskt nådde till med 98% reduktion av CO2 och en 40% reducering i operatörskostnad. Men som sagt, här kan vi göra just det här som nämndes tidigare med en digital tvilling där vi kan gå in och prova lite olika. Så att säga, dels då genom att nyttja det här standardiserade arkitekturramverket kan vi ändra i såväl våra lösningar, våra produkter, men också då beskriva vad det är för något vi vill ha ut för typ av förmåga. Den här modellen nyttjas i SML, så den är relativt ingenjörsnära. Vi kan koppla då på den i sin tur ner till Simulink och andra väldigt ingenjörsnära modelleringsverktyg. Då. Så att här får vi ett verktyg för att sen då kunna just göra lite olika investeringskalkyler. Vad händer om jag byter ut komponenter, ändrar underhållet och också ändrar i styrning och ruttplaneringsalgoritmerna. Så att en väldigt bra sätt att kunna göra en beskrivning av ett komplext system och testa olika alternativ innan man trycker på produktionsknapp. Och kan hjälpa tillbaka till att hjälpa en operatör att få maximal nytta av sin miljö. En annan sak också kopplat till elektrifiering är ju här med elvägar. Det är ju tapeten för att just, och då pratar vi att framförallt då kunna reducera utsläppen för den tunga trafiken. Och då finns det tre olika tekniker idag, tråd, skena, induktion. Och det händer ju väldigt mycket inom det här området och det finns initiativ från Trafikverket, internationellt. Och det var just för att det hände så mycket som Håkan Sundelin som då jobbade på RISE som var projektledare för elvägar här i Sverige tog initiativ att låta skapa en referensarkitektur. Och det är tillbaka till det som Anders pratade om att Trafikverket försöker få till en teknisk plattform. För tankegången är att vi vill skapa en gemensam förståelse för det här så långt som möjligt så att vi kan beskriva de här systemen utifrån så att säga, inte på projektbasis utan just få till en gemensam arkitekturbeskrivning. Då kan vi lära oss utav vad som fungerar på olika miljöer. På ett enkelt sätt då, så återigen, vi sätter ett fordon i mitten, men det hela visar ju också på hur beroende man är av omgivningen. Så att kopplingarna mellan fordonet, elvägen och elinfrastrukturen, elnätsinfrastrukturen är extremt viktig att få till här rent tekniskt. Det intressanta, så att det här är ett sätt då att ta fram en sån här systemkarta handlar ju om att då få till att samla upp erfarenheter, precis som Anders var inne på då, systemkunskap. Det intressanta är att det sträcker sig också en hel del utanför just det tekniska. För att, om vi tar ett annat exempel, jag började min professionella karriär i slutet av 80-talet och en sak som var på tapeten då var just inom transportforskning var ju det här med lastbilskonvojer, det vill säga man ska köra efter varandra. Då fanns redan tekniken då, alltså för 30 år sedan. Men det har ju inte slagit egentligen och en problem kopplat till det anser jag vara att man aldrig riktigt har förstått hur man skulle hitta den ekonomiska lösningen på det här. Så vem betalar för att ligga för, hur ska man betala den som ligger först i en konvoj och så vidare. Det finns givetvis säkra aspekter kopplade där, men de på något sätt har känts lite som lösningsbara. Men mycket handlar om betalningsströmmar och därför så en av de vyerna då som skapades i den här arkitekturmodellen var just att titta på
betalningsströmmarna här ser ni de två blåa modellblocken så att säga, som är ändå fordonet respektive elvägen, men också hur de då är kopplade till omgivningen för att kunna visa på även hur man då skulle kunna ta betalt på ett effektivt sätt. Det är sånt som liksom möjliggör den här nya tekniken som man kanske inte tänker på från början. Slutligen så tänkte jag ta hur det här då även kommer upp på samhällsnivån. Vi deltog i ett projekt kopplat till en utredning kring storskaligt införande av eldriven busstrafik i Stockholm. Återigen teknikfråga givetvis, men vi spände upp det här lite grann med en system, och vi kallar återigen en enkel systemkarta där man ser vårt system i fokus med bussen, laddinfrastrukturen, depå, medan då omgivningen finns där utanför den. Vi pratar om tre olika tekniker, depåladdning, laddning i depå, vi har laddning vid ändhållplatser där man kan stå lite längre och ladda. Och även då laddning under färd, vilket i de flesta fall handlar om en tråd, klassisk trådbuss. Det finns andra alternativ med skena och sånt också, men det här var de som man hade beslutat att titta på. Vi satte upp en klassisk utvärderingsmatris där ni har olika koncept och olika grader av elektrifiering. Och det som då man kan se att det finns väldigt mycket fördelar i att gå så långt som möjligt, men det finns också ett antal risker kopplat till det här som man behöver utvärdera för de olika alternativen. Och då gjorde vi som så att vi nyttjade den här systemkartan. Och då har vi ju kommit ganska långt. Vi har inte bara pratat om en buss eller en laddinfrastruktur, utan vi tittar liksom på buss i det större, en eldriven busstrafik i det större kontext. Men vad är det för något som saknas där då? Jo, vi måste ju också tänka att det där är för drift- och underhållsskedet. Men vi har ju en hel livscykelskede innan dess, genomförande och överlämning. Så att vi måste göra riskidentifiering utifrån såväl systemet när det är drift och hela livscykeln. Ja, så då gjorde vi ett antal workshops. Vi tog fram risker kopplat till det här. Och alla har vi sett ett riskregister förut. Så att de kan ju se så där lite lagom spännande ut. Så att vad vi gjorde var att vi tog dem där och satte dem i en annan miljö. Vi ska se om jag kan få till hitta rätt bland mina. Det vill den inte hoppa över till. Vi ska se. Jag får stanna den där kort. Förlåt. Ja, just det. Så ska vi se. Det gäller att trycka på rätt knapp. Så. Som ni nu ser ni en karta. Samma karta som nyss var i PowerPoint. Men vad man kan se här då är att om vi då slår på riskerna vi identifierar för oavsett teknik, så kommer de att dyka upp ett antal i så att säga, vår miljö kopplat till systemet i fokus och de omgivande systemen. Men lika så många risker kopplat till införande då. Och det här kan vi då, om vi slår på depåladdning, det är det första steget, egentligen enklast. Det gör en hel del givetvis kopplat till bussen i sig. Att det finns risk för brand till exempel, som är ett område som vi nu jobbar vidare med. Men lägger jag på sen ändhållplats och till slut den här tråden, så kan ni se hur många risker det är kopplat till att få in det här, få acceptans och även då få det installerat i den här miljön. Så att budskapet här är ju att när man tittar på tekniken så är det ganska få risker som kanske kopplas dit, och många är väl kopplade till just att få till hela införandet av den här nya tekniken. Kan ju säga det är en intressant, vet ni vad som kanske är en av de största riskerna för trafikförvaltning kopplat till införande av storskalig elbusstrafik då, om det nu är en batteridriven sådan, vilket pekar på. Ja,
Det är ju faktiskt att någon kommer på att den här råvarorna till det här batterierna som sitter i våra bussar har tagits fram med barnarbete i någonstans kanske i Afrika därifrån mycket av litium utvinns då. Så att sånt måste man tänka igenom också i det här scenariot. Nu ska vi hoppa tillbaka till. Ja. Så, slutsatser. De här teknikskiftena gör ju att systemgränserna kommer att flyttas. Vi får givetvis nya möjligheter, men också helt nya ansvarsområden. Och de kan ju vara tekniska givetvis, men likadant ekonomiska som vi visade på. Det kan vara politiska och kulturella aspekter och givetvis lagliga och miljömässiga. Så att oavsett vad vi vill göra så kommer det här att tänka i system vara en förutsättning. Det vill säga att vi verkligen löser rätt problem. Det är lätt att man snör in på en liten detalj och tycker det är det största, men att man måste spänna upp paraplyt. Sen när vi har det så nyttjar vi mer systematiskt sätt att arbeta, systems engineering, att lösa problemet på rätt sätt. Så att lite, nu blir det lite teori då i fråga om dimensioner. Som systemingenjör behöver vi kunna hantera flera dimensioner. Vi kan inte vara flatlanders, det vill säga bara hantera allt som en punkt eller linje, utan vi behöver se tid i rummet. Och när vi tittar i tre dimensioner, då behöver vi titta utifrån just den här systemkartan. Vad är mitt system i fokus? Vilket är mina stödsystem? Vilken omgivning befinner jag mig i? Men vi måste ju också få in livscykelperspektivet, så att det är den fjärde dimensionen. Och sen kan man då prata om att det kan vara bra också, men sen måste vi hela tiden vara beredda för att förändringar kommer att ske över tiden. Så att pratar vi i femte dimensionen, då ska du även kunna hantera de eventuella förändringar som kommer framåt. Och det är det vi försöker förbereda oss med hjälp av systems engineering, med hjälp av systems life cycle management. Och det har ju nämnts tidigare det här fokuset på att vi kan inte bara köpa ett verktyg. PLM hjälper till givetvis, men då är vi ner i information technology och infrastructure-delen. Likaledes behöver vi ha bra information på plats. Vi behöver ha ett arbetssätt. Arbetssätt är bra att beskriva, men det måste finnas stöd kopplat till det. Så kan vi ha processer och vi kan ha verktygen och bra information och få igång någonting, men sen kan allting ramla ihop som ett korthus. Vi har inte rätt styrning, ledning och en utbildad och väl anpassad organisation till det här. Och givetvis ska allt balanseras mot så att säga, den typen av produkter vi har. Det var en fråga i morse om SE. När gör man SE, när man är inte SE? Min förmedling så finns det givetvis situationer när man kanske inte använder SE. Utan man vet precis vad man vill ha. Då kan det se ut så vår V-modell blir ett rakt streck. Men i de flesta miljöer gör vi någon typ av sysselsättningsarbete med olika djup då. Och det beror på produkten vi har, organisatoriska faktorer och affärsaspekter. Gör vi det här en gång, gör vi det flera gånger, precis som Trafikverket nu försöker hitta ett sätt kanske då att bygga upp en tekniska plattformar istället för att bara köra projekt. Där slutar min resa den här gången, så att tänkte höra om det fanns några frågor och reflektioner. Ja, tack Tom. Vi ska se om vi har någon som har... ingen som har kommit på chatten här. Jag noterar att Tom drog över någon minut här, men jag har hittat svaret här, för jag ser att han har en rysk klocka här, en analog, så att det måste ju vara det beror på. Så att det, du vet för det. Jag vet, jag börjar lite sent, men...